Idag så ska vi dyka in i Rebecka Dahlgrens värld och hon är expert på frihetsdressyr och tillsammans med sin man så driver hon företaget Horse Vision här i Hällekis. Rebecka är som sagt specialist på att träna hästarna helt fria från marken och framförallt så är hon väldigt duktig på att rida helt utan huvudlag. Så idag ska vi hälsa på Rebecka Dahlgren. Hej Rebecka! Hej Carl! Vad kul att träffa dig! Välkommen! Jättekul att ha dig här! Så vad fint det var, det var så ett paradis att köra hit. Ja men du, vi är lite bortskämda. Vi trivs. Du, ska vi sätta oss ner och ta lite fika? Ja, men med lite fikabröd. Ja, jättetrevligt! Kul! Det gör vi! Det gör vi det. Ja, fantastiskt. Ja, hur många hästar har ni här på gården? vi har 18 hästar på gården, men det är 10 stycken som är våra egna då. Men vad är det för verksamhet ni bedriver framförallt? Vi utbildar ryttare som kommer hit, vi kallar det för veckoelevskoncept då. Så de dyker upp på söndagen med sina hästar och sen så tränar de måndag till fredag privatlektioner för mig och Kristoffer och Stinelo. Okay. Och då kan de välja inriktning, lite akademisk ridkonst då, eller frihetsdressyr eller lite lång tygel. Men du, berättar för mig Rebecka, hur öppnades dina ögon för frihetsdressyr? Vad är din historia in i det? Det tycker jag alltid är spännande för att det är klart spännande att diskutera hur man ens blev intresserad av hästar från första början. Jag är ju ridskolekid från början liksom. Men just hur man dyker in sen i frihetsdressyr, för de flesta människor kommer ju kanske inte i kontakt med frihetsdressyr mer än att man kollar på typ Skandinavien eller man är på en stor hästtävling. Precis. Ja, och det var väl kanske lite så det började, men när jag var riktigt liten så det var hoppning och fälttävlan som hägrade för mig. Och därifrån så kom jag in mer på att bli trickryttare. Jag stod ju på hästarna och gjorde shower och höll på att latcha runt med hästarna. Hittade du liksom in i det lite själv då? Att du latchade runt lite? Ja, jag tyckte det var himla kul att stå på hästryggen i galopp och hoppa hinder. Så jag var ute och gjorde lite uppvisningar och fick lite blodad tand. Och i samma veva som jag höll på med det här började jag ju tänka lite mer, tror jag, kring kommunikationen och det här med hästarna och samspelet. Och i samma veva så fick jag också en fölunge av mina föräldrar. Ja. Och de sa till mig, Rebecka... Schyssta föräldrar? Ja! Och de sa så här, nu satsar du på hoppningen och vi kommer aldrig ha råd att köpa en sån här bra fölunge, alltså som vuxen, du vet. Nej. Så du får den här fölungen. Och där någonstans, från hopp- och trickryttare till att jag stod med den här jättefina fölungen, så blev det ju mer då kommunikation. Ja. Och fokus på det. Besökte mycket clinics och kurser. Och... Hur såg det ut om man skulle liksom utbilda sig eller förkovra sig inom frihetsdressyr i Sverige på den tiden? Det fanns nästan ingenting. Nej. Så jag provade mig mycket fram, experimenterade mig fram med framförallt trickträning till en början. Och sen fick jag lite förfrågningar om att hjälpa kompisar och deras kompisar och så. Och då flöt jag mer och mer in på att det kanske inte handlar så mycket om trickträning utan själva kontakten. Just det. Och sen när min unghäst där då var 3-4 år och redo att börja ridas och utbildas, då var jag så hooked på det här med frihetsdressyren att jag ville inte släppa den delen. Nej. Så att sen dess har det alltid funnits med i livet. Liksom. Och idag, just, vad finns det för liksom, community inom frihetsdressyr i Sverige idag? Ja, men nu tycker jag att det finns ganska mycket och det finns många vinklar på det. Liksom. Allt ifrån mer horsemanship till klickerträning till en massa olika varianter in emellan. Och så det finns lika mycket stilar där som det finns olika dressyrryttare, tänker jag mig. Liksom. Och det är ju kul, för man kan ju inte själv riktigt utforska alla vägarna. Nej. Så det är himla roligt att det grenar sig och att det är så många som är hängivna till frihetsdressyren och tar den fram på olika sätt idag, tycker jag. Jag tycker det ska bli så spännande för att jag har ju varit i kontakt med dig innan. Just för att jag är väldigt nyfiken på att få liksom, just frihetsdressyren. Mycket av det jag tycker jag i alla fall när jag ser olika typer av engelsk ridning, eller hoppning eller dressyr eller fälttävlan så här. Ja, jättegärna. Och även kanske västernridning och kanske på sätt och vis också om jag ser akademisk ridning så kanske jag ändå kan så här förstå grundgrejen liksom. För jag tänker att det är olika typer av ridning. Ja, men precis. Men just nu när vi ska dyka in i frihetsdressyr tycker jag att det är något som kan liksom, för mig är det som att man ibland kollar på en magiker. Om jag ser någon som trollar att jag är så här, för om jag släpper mina hästar så säger de bye bye. Där är det grästuva, den går jag och käkar på typ. Kanske om jag har en godis som liksom jag håller framför mulen så nära så att godisen är närmare än grästuvan.
Och det ska bli väldigt spännande för mig att dyka in i det. Jag ska göra så gott jag kan sen och försöka visa och förklara. Och så det ska bli jättekul att få visa för dig hur jag tänker kring träningen och sådär. Och jag hoppas att du kanske också skulle vilja prova lite grann. Så tror jag klarar det? Det tror jag alla gånger. Så det jag tycker är lite spännande när jag tränar med mina hästar och som jag har fått med mig, ju mer jag håller på, så man utvecklas ju och ändrar sig hela tiden. Det är att hitta lugnet i hästarna, att alltid kunna erbjuda dem ett lugn och att alltid kunna erbjuda dem en tydlighet. Och jag jobbar mycket med ett spö, även från marken för att guida. Men min målsättning är att de söker sig till spöet. Så att jag kan använda det som en ram och flytta bort. Men det är någonting jag försöker undvika i största möjliga mån. Om jag inte naturligtvis har en häst som är väldigt stressig, väldigt pushig och går på. Men de allra flesta hästar, är de avspända så är de mottagliga för information och lärande. Och då kan jag använda spöet istället som en signal med sök mig, kom med mig, kan du gå mot spöet. Och när jag har den känslan, då kan jag också börja ge mer subtila signaler med spöet som gör att de börjar samla sig. För att när jag visar spöet tydligare så tänker de inte iväg. Just det, att de kommer mot dig och söker dig istället. Men att jag ändå har avslappningen i dem då. Så att, men du ska få se sen. Så. Ja, det ska bli jättespännande. Ja, så här har vi då Sheridan. Och med honom så tänkte jag visa lite grunderna i frihetsdressyr då. Och som du ser här så är mitt grundmål att hästen känner att den kan slappna av. För jag upplever att kan hästen ta det lugnt så är hästen mottaglig för information. Så där börjar vi. Just det. Sen har jag 2 väldigt, väldigt enkla principer som jag brukar jobba ifrån. Ja. Och det första är naturligtvis att hästen inte får gå över mig. Men jag gör så att om jag flyttar hästen ifrån mig, då står jag still. Så att så länge jag håller mig i rörelse så har jag en strävan att han kommer med mig. För att hålla det väldigt enkelt i början. Ja. Men redan nu, om jag träffar en häst så här och jag ser att han står avspänt, schysst, han springer inte över mig, då skulle jag redan från början försöka uppmuntra honom att gå med mig. För det är ofta svårare än att flytta hästen ifrån mig. Just det. Och eftersom det är det jag försöker basera min träning på så vill jag gärna lägga in följet och sökningen så fort som möjligt. Om det här nu vore en helt otränad häst så skulle jag ställa mig framför honom. Jag visar gärna spöet ganska tydligt så att jag inte får en häst som är rädd för spöet utan det ska vara en del av mig. Och sen så gör jag så att jag ser om jag kan visa honom spöet på insidan i kombination med min kropp och se om han kan börja komma mot spöet. Och när jag ser att ytter framben lyfter och går med lättar jag av spöet framåt. Okej. Och 2 steg räcker om jag nu har en grön häst. Ja, precis. För att börja sätta systemet. Så jag provar samma här, att jag visar spöet, håller ut armen, lättar av spöet och bekräftar. Så att jag bara får honom att få en idé om att han ska gå med mig och han kan röra sig mot spöet istället för ifrån det. Så att tydlig med spöet, visar att jag är på väg, bjuder honom till spöet och lättar av. Så att jag har spöet gärna framför mig. Jag vill inte hålla den här drivande. Det kommer jag behöva till samlingen. Men i början så är det väldigt lätt hänt att om jag tar spöet bak och driver att han tänker ha framåt ifrån. Och spöet ska få hästen att komma till mig. Det här känns ju precis tvärtom hur jag skulle leda en häst. Ja, det kan vara så till en början. Ja, jag försöker bara känna rörelsen. Ja. Jag gör några vändningar så ser du vi byter varv. Och vill du får du gärna prova. Spännande. Så ser vi. Så att jag ser här om jag igen kan få honom med mig. Hingst i beteckningssäsong, det är mycket dofter. Ja, men det går bra ändå. Det går så bra ändå. Så att jag går här och vill jag nu byta varv så kan jag lyfta spöet, bjuda honom till mig på ny sida. Och så kan jag igen ge honom platsen, lyfta spöet och bjuda honom till mig. Jag kan också byta varv så här och bjuda honom till spöet. Så att nu vänder jag med ryggen till istället för bröstet till och bjuder honom till. Det är ju vackert alltså. Det är så jag brukar börja för att få en idé i hästen att söka mig, följa kroppsspråket, våga röra sig mot spöet men avspänt. Ja.
Det är väldigt, väldigt fint. Alltså det är så fint att se honom följa. Han är så mjuk i kroppen. Han är superfin är han här. Vad trevligt. Men det känns väldigt bakvänt. För man är förstår. kanske så van att man, du vet, tar hästen med sig. Ja, jag kan flytta honom ifrån spöet när jag står still. Just det. Så det jag skulle vilja göra nu, det är att jag flyttar mig bak till hans bakdel här och ser om han kan ta ett steg bakåt. Okay. Så att nu flyttar jag honom ifrån spöet, men fortsatt till mig. Just det. Nu kommer jag gå runt honom, släpa spöet med mig i marken. När jag stannar upp och fokuserar på honom igen med spöet här. Nu är både jag och spöet på samma sida. Nu vill jag se om han ändå är trygg med att komma mot mig och placera in sig vid sidan. Så att en förstärkning av spöet för honom till mig. Men jag har en fråga. Fråga. Fröken. Du sa innan när du rör på dig så vill han hela tiden komma emot dig. Ja. Och nu gick du ju runt honom Ja. och han stod kvar. Ja, då gav jag ingen signal på att han Okej, och då är du passiv. Det är också så här att mina ponnysar lär sig att om jag går den här vägen, Just då det. förväntas de att stå kvar. Just det. Men om jag stannar upp och söker kontakt, då vill jag ha ett Just svar. det. Och hur lång tid tar det ungefär, för dig då som är såklart professionell i detta, hur lång tid tar det ungefär att bygga den här grunden liksom? Alltså, att få hästen att förstå, det tar ju bara ett pass eller två att göra övningarna. Men sen naturligtvis att sätta det, att det sitter i DNA hos mig och hos min häst, det tar ju naturligtvis en lång tid. Liksom. Ja. Att jag håller mig till det systemet och att jag är konsekvent med hjälpgivningen och sådär. Superfint. Vill du jobba honom lite grann? Klarar jag det tror du? Alltså, det värsta som händer är att han inte förstår dig. Då säger jag förlåt redan innan. Förlåt om jag gör fel. Så börjar du med sticken i ytterhand. Ja. För att när du förstärker så förstärker du ditt kroppsspråk. Och du vill gärna att han ger dig platsen, så tänk att hans mule får gärna vara i höjd med din axel liksom. Ja. Så du börjar gå på en volt med honom på insidan. Så där sträcker du spöet mot hans bakdel, håller ut din arm så du ändå ger han plats. Du gjorde så också? den lärde jag mig, den där handen. Ut med armen, så han har plats att komma mot. Den kan bara vila bakom dig, den behöver du inte. Men så. Precis, så att det ger han utrymme och där spöt rakt fram, för där är du nöjd med hans svar. Ja, precis. Snyggt! Och jag gör så, just det. Nu säger du att han ska ge mer energi och böja sig till utsidan. Jätteduktig. Och det gick ju bra. Ja, det är så duktig. Men han gör ju som han själv vill. För jag får känsla att han går liksom in här när jag vill att han ska gå ditåt. Du ville byta varv? Eller liksom svänga mer ifrån? Vi ska göra så här, vi ska hämta 2 koner ska vi se. Så tanken är nu att du ska gå på en 8 volt. Så att jag ber honom att komma med mig. När ytterframben går med, lättar jag spöet och litar på att han är med mig. Så går jag runt här. Tänker att han kommer med på volten. Här behöver jag vända lite tydligare. Där svarar han, då lättar jag av. Nu kommer jag hit. Lyfter jag spöet, sänker spöet, ytterframbenet med, jag lättar av. Lyfter spöet, sänker spöet. Din tur! Ser så jädra enkelt ut när du gör det, va? Prova, det gör det när du gör dina dressyrövningar med dina hästar också. Och så tänker jag, varför funkar inte det här då? Så. Så. Och då tar du spöet lite mot honom. Just det, så ja. Och går precis och lättar av när du får det som du har tänkt dig. Okej, nu ska jag hit då. Jajamän. Och så skulle jag... Ja, och så framåt igen. Perfekt. Det var bra, duktig. Jag vill ju bara krama honom. Bra. Och nu jädrar är ju... Gör jag så här då? Jajamän. Alldeles utmärkt. Och vad är liksom eftergiften här, Rebecka? För jag känner att jag inte liksom är så bra på eftergift. Nej men precis. Du kan sänka spöet lite grann, hålla bort den lite, slappna av lite grann. Och du kan naturligtvis också ge han paus när du vill. Vi är så bra på det här nu. Det här kändes ju... Jag gör så typ. Liksom. Ja, han kommer ju stanna när du stannar liksom. Men det här var ju en väldigt bra övning.
Vad För bra! då kände jag mycket mer att liksom just jag fick den här känslan att jag kunde liksom peka vart han skulle med spöet. Exakt. Att vi ska gå dit och att han följer det. Eller hur? Det här var jättehäftigt. Ja, vad bra, vad roligt! Det här var ju kul, för då fick man känslan för det här liksom, suget som är väldigt härligt. Eller hur? Att han liksom kommer med dig där ändå. Liksom. Kan du göra detta från salen sen också? Ja, absolut. Det vill vi se om du kan göra det. Ja, du får gärna prova också. Jo, så när jag kommer upp nu då på ponnyn så försöker jag lära honom ungefär samma signaler så att det ska vara logiskt för honom. Jag vill hålla systemet så lätt som möjligt. För ju lättare han har att förstå mina signaler, ju mer avspänd kommer han att vara och desto mer mottaglig för information. Och naturligtvis hade det här varit en otränad häst så hade jag inte suttit med bara halsring, utan jag tänker fortfarande säkerhet först. Jag vill väldigt gärna sitta på min häst med sadel och träns eller som där ryttaren känner sig säker. Men när jag känner att jag har skritt, trav, galopp, jag har börjat runda upp min häst lite grann, då börjar jag rida bara i halsring och ta av huvudlaget. Så verkligen säkerhet först. Och det är väl något som har kommit ju äldre jag har blivit också. Innerstick bakom mitt lår, ytterstick på ytterbog. Om jag inte rider rakt då. Just det. Men annars för att verkligen komma ner på innersittben och kunna inverka med mina hjälper, något som biter på honom. Driver jag här så vill jag att han kommer mot och inte ifrån. Jag säger det högt för mig själv. Så att om jag nu börjar rida på en 8-volt till exempel, för att vi ska hålla det enkelt. Så kommer jag här att visa honom sticken här eller bara vinkla ut knät. Svarar han inte lägger jag ytterstick på ytterbog. Ja, det känns ju lite som att rida en häst tänker jag. Ja, så att jag fångar upp honom här, sök dig till och ytterbog. Och sen om du ökar tempot och så använder du skänken som jag normal? ger honom gärna en impuls för att gå upp i trav, ja. Absolut. Och när jag vill börja jobba honom, när jag vill samla upp honom mer, så behöver jag 2 ingredienser. Jag behöver liksom ha att han kan slappna av mjukna för inner. Ja. Men jag kan inte rida en häst som går som en makaron helt överböjd. Nej. Det kommer inte ge mig någon samling eller bärighet. Utan då behöver jag också kunna få honom att lyfta ytterbog för att lyfta formen lite grann. Jag tänker att jag visar dig, så ser vi. Så om jag ser här att han är rund, så kan jag antingen för ytterstick på ytterbog be honom att runda upp sig. Eller innerstick på innerbakben, beroende på vad jag behöver lite i ridningen. Och härifrån så kan jag till exempel plocka in honom i en öppna på volten. Just det. Eller över i en sluta på volten. Och tillbaka till bara rakriktning på volten. Ja. Han är lite sugen på passagen där, han är där och nosar. Jag har börjat latcha med det lite det sista. Ja. Ja, men lite grann så att jag försöker hålla lite balansen mellan hjälperna. Ja. För det är ju liksom dressyr. Ja. Alltså det är ju ändå... Det, man känner, det här tycker jag det här har jag lättare att känna igen mig i än från marken. Mm. Här kan jag mer känna hur det känns i din kropp och hur du liksom tänker. Det är mycket mer nytt för mig att se dem alltså, från marken. Ja. För att vi kanske inte har den markhanteringen på samma sätt. Nej, precis. Känt på det innan. Men här blir det, liksom... alltså, det blir ju ändå dressyr liksom. Ja, det känns väldigt, väldigt jättehärligt att se. Han är superhärlig alltså. Samma här, se att jag kan runda upp honom. Bra. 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 Inte riktigt lika säker här, men det kommer bra. Det är lite, han har såklart, gissar jag, ett lättare varv och ett svårare varv precis som alla hästar. Framförallt så är det så klurigt när man, jag får lite grann förlita mig på synen. Han har så himla mycket man på den här sidan så att det är nog att min timing är sämre här också. Just det. Faktiskt. En kombination. Duktig du är. Duktig. Jättefint. Tack snälla, jättekul att se. Jättekul. Nej, men jättekul. Jag hoppas att du fått lite inspiration i alla fall. Så mycket. Lite hur man kan träna och latcha med hästarna.